Tjena allihopa och varmt välkommen till den nya videon på min YouTube-kanal. Ursäkta ljuset, det kan inte det bästa, men det gör väl ingenting. Ni ser mig då, vi hoppas. Vi kan ta till den. Den gröna. Jaja, det gör ingenting. I dagens video så tänker jag testa Trocadero Gelé Hallon Zero. Så vi tar ett lukttest först. Luktar som lite hallon. Lite ungefär, du vet de här hallongud som brukar köpa i butiken. Och så luktar det ungefär. Mm. Bra kolsyra, jättebra kolsyra. Alltså den smakar inte så jättemycket. Den luktar mer än den smakar. Alltså betyder att det är från 0 till 10. Jag är jättebesviken här. Jag trodde den skulle smaka mer vad den gjorde. Men den får faktiskt en 4 av 10 helt enkelt. För det smakar inte så mycket här. Smakar inte halvan så mycket alls, men lite besvikelse, men en 4 av 10 helt enkelt, så att yes. Har ni smakat denna får ni jättegärna skriva en kommentar, så det är kul att veta. Men det var allt för min video. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera. Så syns vi i nästa video. Tja.